Då drar vi igång torsdagens Ring Sveb TV här i studion. Och det är live. Ni är välkomna att ringa in på 08 122 000 36 för att kunna säga ert hjärtas mening. Hur mår Boris, min bisittare? Han mår ganska bra. Nu får jag bara äta igen efter ramadan. Boris då, för er som inte vet, så har Boris hållit en mycket strikt ramadanmånad. Och nu har Boris firat Eid tillsammans med Magdalena Andersson. Och Magdalena Andersson och polischefen. Och Ulf Kristersson inte minst. Ulf Kristersson, han har ju varit ute flera gånger till och med och sagt glad Eid. Och något nytt som heter bajsrab eller någonting sådär som man tydligen ska gratulera. Bajsrabis? Bajsram. Jaha, okej. Okay. Det kommer ständigt nya sådana här små högtider. Så att, Jag funderar lite grann på det här med Ulf Kristerssons muslimvurm. Därför att det här med könslagen och hans HBTQ-pride-vurm, det går liksom inte så bra ihop med den homofoba attityden som en hel del ökenfolk har. Jag förstår inte riktigt hur man ska få ihop det, för vi har det här Queers for Palestine och så är det en bild liksom där HBTQ står Queers for Palestine och sen är man så här Queers in Palestine och då är det liksom snara runt halsen och ja, det finns inga Queers i Palestine. Ja, fast det där, alltså jag har grubblat mycket på det där och jag tror att Ulf vet har förstått saker som inte vi liksom har tänkt på riktigt. Att För den allmänna bilden är ju, och den är ju också rätt, att muslimer i en del länder, de liksom, va, en bög, hämta en lyftkran så får vi hänga honom, eller kasta honom från ett tak. Men det är ju för att det är, samtidigt pågår det ju ett extremt mycket bögande i de muslimska länderna. Mm. Ja. Och mycket, extremt obehaglig pojkprostitution också, sådana saker. Så det finns ju en väldig dubbelhet där. Ja, men vi har ju Bakabas i Afghanistan till exempel, och vi har ju pojk, liksom det här med att man tycker att, nej men alltså i deras, vad jag förstår, som jag har fått förklarat för mig, i deras synsätt så innebär det är ju ingen otukt, utan man lägrar en man för att, ja, det är ju på något sätt, det liksom sorteras in under en annan kategori. Exakt. Än att vara tillsammans med en kvinna. Det, man kan se på Indonesien till exempel. De gick ut för 2-3 år sedan och förbjöd allt som hade med Pride att göra. Mm. Samtidigt så har man ju en väldigt stor, öppet levande bögkultur där. Mm. Och de sa det också, nej men det här är ju våra bögar. Västerländska bögerier. Men de menar att västerländska bögerier är sämre än exakt, de asiatiska. Ja. Ja, så jag menar, vi kan ju se Thailand, där har man ju väldigt öppen också, både trans och bögkultur och över hela världen i princip. Ja visst, och det är ett jäkla hycklande, så att jag ser det mer som att man är ute, när man kommer hit till västerlandet, då blir det en av angreppslinjerna liksom, men själva kan man hålla på. Men jag tror att deras bögeri är ju så på något vis i det fördolda. Vad de har problem med är att det sker inför öppen ridå. Exakt, ja. Och det som kanske är där Ulf försöker bygga någon slags bro. Jag tror det. Men det handlar faktiskt inte bara om själva bögarna, utan det handlar även om sexualiteten i stort. Därför att de är ju väldigt upprörda över pornografin och liksom det avklädda västvärlden. Men själva i sina då världar där så har de ju en väldigt, väldigt mycket mer utsvävande sexualitet som sker då i hemlighet. Mm. Så att de är ju inte bättre på något sätt, utan det är bara som du säger, ett enormt hyckleri. Det är ett enormt hyckleri och det är så sjukt och perverterat också. En av fördelarna med Sverige, åtminstone förr i tiden, var att man liksom tog strid mot förljugenhet och hycklande och sådana saker. Men det var förr, ja. Det var förr. Nu har vi fått tillbaka det. Eller importerat det. Nej, men det som händer när det blir så där förbjudet och tabu och förknippat med piskstraff och allt möjligt, alla möjliga fysiska bestraffningar, det gör ju att det hela blir ännu mer spännande och ännu mer åtråvärt på något sätt. Visst. Och då blir det liksom fixering vid det.
Ja, det är så därför det här knullar din mamma oavbrutet. Ja. Ja, då säger vi välkommen till dagens första samtal. Vem är det vi har med oss på tråden? Hej, det här är Arnold. Hej Arnold. Jag har lyssnat på Sveriges Radio P1 idag på morgonen och de hade ett litet reportage om klimatångest. Okej. Okay. Och det visar sig att den här sajten 1177 nu har skrivit in en text som handlar om klimatångest, hur man ska hantera det om man känner ångest inför klimatet. Oj då. Och de pratade om tre olika typer av ångest som man kan ha inför klimatförändringarna. Dels, jag kommer inte ihåg dem exakt i vilken ordning de nämnde dem, men dels så var det sån här långsiktig ångest över att klimatet förändrats och att andra människor kommer skadas av det. Sen var det akut ångest över att man skulle bli drabbad av förhöjt vattenstånd och en bebyggelse skulle kunna försvinna och så vidare. Mm. Och jag tänker på att mycket av den här ångesten som framkommer, den är ju sån att om människor inte hade hört om det här så skulle de inte ha någon ångest, för att det har inte skett några särskilda förändringar. Och ja, jag tycker att det här är ett problem helt enkelt. Att, alltså den statistiken som finns tillgänglig visar att det har inte skett större, alltså mer typer av klimatkatastrofer. Däremot så har ju bebyggelsen varit sådan att den drabbas kanske i högre grad, eller att det är dyrare värden som förstörs för att man helt enkelt har byggt finare hus än vad man kanske haft tidigare. Så att det blir högre belopp som har orsakats. Men själva klimatet har inte förändrats på det sättet helt enkelt. Det har blivit lite varmare, men antalet klimatkatastrofer har inte ökat. Men det är några åsikter om det här. Vilken var den tredje typen av ångest? Du nämnde två. Jag undrar vilken den tredje var. Ja, den tredje var, det var lite diffus. Det var, vad kan det ha varit för någonting? Ja, jag kommer tyvärr inte ihåg vad det var, men de hade alltså delat upp typerna av ångest i tre delar. Och som hade lite att göra med på, alltså vilken tid som det förväntades ske klimatkatastrofer och så vidare. Ja, nej, men det är ju jätteviktigt för dem att lansera det här för att de ska ha den här affärsidén kring att det genererar ju trafik givetvis till deras sajter, det genererar klick, det vill säga pengar, och det skapar ju content, och att man kan hitta på ett problem och göra människor rädda och intala dem att de på något sätt behöver stöd från medierna och från andra experter. Det är ju givetvis en strålande och lysande, ett lysande sätt att skapa det här behovet hos människor. Att de känner så här, nej men jag mår dåligt. Man, liksom, det finns ju en masspsykos att alla ska må så jävla dåligt för allt möjligt hela tiden. Mm. Det som jag tycker är lite märkligt, det är ju att det finns ju, om vi tar till exempel Sverigedemokraterna, så är det ganska tydligt att de egentligen inte tror på den här saken. Men de spelar ändå med efter samma regler. De säger till exempel att det är inte så allvarligt och så vidare. I själva verket, så som jag anser det, så är det inte allvarligt överhuvudtaget. Det vill säga att det finns ingen fara med det som sker. Vi har, i den mån temperaturen ökar lite på jorden, så hinner vi utan problem anpassa oss till det. Men jag känner också att då Sverigedemokraterna, att de fortsätter att spela enligt de spelreglerna som har satts upp av de som driver den här klimatagendan. Och det har jag lite svårt för att förstå. Det borde inte vara bättre att säga att det här är en bluff helt och hållet, och vi ställer helt enkelt inte upp. Det finns inte något klimatproblem överhuvudtaget. Det finns miljöproblem, men det är ju det är en helt annan fråga. Men alltså, ett klimatproblem finns inte överhuvudtaget. Varför fortsätter man att spela enligt de spelreglerna som har satts upp?
Nej, men det är mycket för att man anpassar sig till det politiska spelet, tyvärr. Man vill väl inte ta strid på alla håll och kanter. Och då låter man stridsyxan vila i en del fall, tror jag, när det gäller Sverigedemokraterna. Sen tror jag väl också att det är viktigt att du säger så här att man ska nog inte tro på klimatkatastrofernas snara ankomst. Däremot så har vi problem med miljön och Sverigedemokraterna kanske inte har så mycket till miljöpolitik. För en möjlig väg vore ju att gå och säga, nej men det är klart att Sveriges miljö avsevärt kan förbättras. Och sen liksom ta strid på den sidan och visa en som är verkligt grön. Ett bra exempel är ju att nu, bara i förra veckan, så ville man ju bygga en gigantisk solcellspark i Skåne. På vad som är Sveriges, och just där var det vad som kan betecknas som Sveriges bördigaste jordbruksmark. Ja, just det. Och det är liksom komplett idioti. Så det finns jättemycket att värna när det gäller miljön i Sverige. Och dessutom så har vi ju alla dessa galna vindkraftprojekt som förstör vårt land och som också skapar, som vi pratade om tidigare här i veckan i spanarna, det miljögifter och plastpartiklar och liksom det stör stör djurlivet och det stör liksom hela ekosystemet. Och det liksom fokuserar man på, att där ska man då ge efter för, dessutom inte minst för kinesiska intressen som ska då härja runt i Sverige på vår bekostnad. Ja. Alltså det är så mycket galenskap som man skulle kunna ta itu med istället för att hålla på med något slags domedags liksom jordlande om enligt Greta liksom. Ja. Men just om man tar till exempel det som du sa, Boris, om jordbruksmarken där i Skåne. Nu är det ju ganska aktuellt i samhällsdebatten att se om sitt militära försvar och även civilförsvaret. Och det här med matförsörjning, det har ju länge varit känt att vi ligger efter och att vi har fått allt sämre självförsörjningsgrad när det gäller livsmedel. Och då kan jag tycka att det är väldigt märkligt att det inte är fler som reagerar mot att förstöra jordbruksmark till förmån då för vindkraftsverk, till exempel i Skåne. Att det inte är någon som tar upp den saken och säger att här, genom att göra på det här sättet nu, så försämrar vi vår livsmedelsförsörjning ytterligare. Mm. Vad är poängen? Jo, men folk lever ju så. Alltså, en av orsakerna till klimatångesten är att folk lever sig i västerlandet tämligen avskilda från naturen och miljön. Mm. Och de fattar inte vad som händer eller vad som är viktigt för en nations överlevnad. Så vi får en massa människor som liksom känner en allmän ångest över sina liv, vilket de kanske ofta har skäl att göra. Och då, någonstans måste det finnas en åskledare för detta. Som Katarina säger, det ligger ju pengar i att liksom lyfta fram klimatångest som en reell sjukdom. Och då ska vi komma ihåg alltså att det är ett rent svinaktigt beteende av vårdbolagen och faktiskt vårdindustrin. Ja, det är för att vi har ju, det finns ju riktiga... Det finns ju människor med riktiga, reella psykologiska problem. Men när våra vårdresurser går till att liksom ta emot förvirrade människors icke-definierbara ångest över att snart gå jorden under. Alltså, idiotiskt. Ja, men det var ju det som man förr avfärdade som någon slags alarmister och faktiskt också foliehattare. Innan foliehatt blev en kvalitetsbetyg så pratade man ju om de här... Ja, det var tokar, det var liksom dårarna, det var byfånarna som höll på så där och man skakade på huvudet åt dem. Nu har ju de krokat arm med genusarmadan och det är liksom det är samma typ av förvirring som råder, att människor kan byta kön och att klimatet gör att vi håller på att gå under, och de finns ju liksom i alla samhällsskikt på något sätt. Och det blir liksom en ny, det är som en sekt, alltså det är som en ny religion för dem där med genus och klimat. Men jag tänker på, det är ju ändå nu som att det är en hel del som fallerar i politiken. Att
vad ska, brottsligheten har kommit upp på agendan, även liksom invandringsfrågan har kommit upp på agendan, att det har inte funkat med migrationen. Moderaterna får jättemycket kritik med den här könsbyteslagen och så vidare. Och jag tror ju att tiden skulle vara mogen att göra ett så kallat Alexanderhugg i frågan om klimathysterin. Mm. Va? Att det här är ju inte sant. Och jag undrar om det inte finns utrymme för ett politiskt parti att faktiskt ta i den frågan, och att det finns ett gensvar i den stora befolkningen. Att det här stämmer ju inte. Det är ju inte sant. Och det är därför som jag menar att jag tycker att det är lite märkligt att till exempel Sverigedemokraterna fortsätter att jamsa med. För jag är ganska säker på att de själva inte tror på det här. Mm. Nej, men det gör de inte. Och det har jag hört på flera håll, att man anpassar sig väl för att ta sig in mer in i finrummen och där sedan kunna då förverkliga sina egentliga politiska åsikter och mål. Men problemet i det ser jag att man blir så pass normaliserad in i det här vansinniga tänkandet att man någonstans på vägen kanske tappar bort det som man egentligen tror på. Och blir en av dem, för att jag menar, visa mig vem du umgås med, jag ska visa dig vem du är. Och det är lite grann så här, blir de för mycket normaliserade in i det här galna tänket så kommer de till slut att tappa bort kanske sig själva. Då kanske de till och med blir manipulerade till att tänka så här, ja men det kanske stämmer lite grann och vi ger och tar lite och sådär. Och till slut så blir de ju väldigt mycket mellanmjölk och ingen, då blir det inte liksom det här radikala som vi behöver. Mm. Men det gäller det också att man kan ju faktiskt koppla förbi frågan, vilket jag ofta gör när jag hamnar i diskussioner, och säga liksom att nej, men det är strunt samma om det är så att du har rätt om klimatet. Och har du rätt så ska ju Sverige göra det yttersta för att skydda sig och hålla sig undan från allting. Därför att vi lever ju kvar, alla de här som håller på och ylar om klimathotet lever ju kvar i den här Sverige ska frälsa världen föreställningen och den som är livsfarlig. Vi ska göra ditten, vi ska göra datten och så ska vi leda den gröna omställningen i världen. Just det. Sverige är ju redan, för Guds skull, det borde ju till exempel Sverigedemokraterna säga mycket hårdare. Sverige är redan ett extremt grönt land. Ja. Det finns inte mycket mer vi kan göra. Det är ett rent land, det är grönt. Det är där som jag menar på att jag har ju sett Sverigedemokraternas kamp mot att Sverige ska slippa åta sig en högre aktivism i fråga om klimatet. Då. Men då kämpar ju de och försöker vinna det här spelet. Men spelet är ju liksom riggat eller uppsatt. Spelreglerna är ju liksom, premisserna är ju felaktiga. Ja, men det är ju globalismen. Man ska inte erkänna premisserna. Så att, alltså svenska politikers plikt är i första hand mot svenska folket. Så mycket mer kan man inte liksom åta sig att göra bara för att man vill själv glida in i ett globalt sammanhang. Och det är oss de ansvarar för. Inte liksom något mål uppsatt i Paris eller Tokyo. Nej. Med de orden, Arnold, så känner jag att vi behöver gå vidare så att det är några andra som får släppas in här också. Nu har du fått en mycket stor slott, som det heter. Gå och hantera din ångest. Ja, nu får du ta ett piller, Arnold, så att du slipper klimatångesten. Mm, tack för att jag fick komma fram. Okej, ha det gott. Tack så mycket för att du ringde. Hej. Ja, jag undrar, vi frågade faktiskt inte Arnold nu vad SVT:s lösning på de här de tre olika typerna av ångest var, hur man skulle hantera det. Man kan ju alltid stämma staten. Man kan alltid stämma Sverige. Ja, eller sätta sig utanför riksdagen kanske, hantera det genom att agera. Det med Gretas gamlingar kanske. Där blir man ju, när man ser dem så känner man ju verkligen att det här är en, i de fallen, det är en ångest som faktiskt måste bearbetas. Man får lust att liksom man ser dem, psykolog och fram och kom nu, följ med mig här, ska vi prata. Men jag tycker de glömde bort den här primära ångesten som faktiskt uppstår när man ser Greta. Mm. Får inte du också det? Jo, sån här, att du känner verkligen hur det drar ihop sig i liksom hela så här,
ångesten blir så påtaglig när man ser Greta Thunberg. Jag får pappa-ilskan. Ja, men jag såg den här dokumentären med en av de första som kom. Mm. Och jag liksom fick lust att kliva in i tvn och skrika och tända farsa. Men skärp dig, din jävla idiot, va? Ja. Ja, varsågod Boris. Välkommen. Vem har vi med oss? Gunnar Eriksson i Skellefteå. Hejsan. Hej Gunnar. Vad har du på hjärtat? Vem har jag där? Boris och Katarina. Ja, hejsan. Jag har inte tittat på programmet för jag var fullt upptagen med att sammanställa vad jag hade tänkt berätta om. Ja, berätta du Gunnar. Det här kommer ju inte många tro på. Men jag har haft också svårt att veta om det är sant eller inte. Jag har följt Pascal Najade, den svenska bankiren, på hans telegramkanal sedan november 23. Men för några veckor sedan så kom jag till den slutsats att det här är sant. Och nu ramlar informationen ner i en allt högre takt. Vi ska säga när ni säger stopp, stopp. Så här skriver de. Den riktiga Joe Biden, Obama, Hillary, Bill Clinton, John Kerry, George Soros, Klaus Schwab, Bill Gates, Tedros, påven Franciscus och Guterres och många andra har redan avrättats för förräderi enligt en amerikansk krigslag. Förkortade. Och den nuvarande presidenten och commander in chief, alltså krigspresidenten, under kriget har alltid varit och är Donald J. Trump. Alltså han är den sittande presidenten. Hela Biden-administrationen är avsiktligt pekad, en så kallad central casting strategy. Vilket betyder att Biden, den Biden vi har sett, har spelats in på Trumps residens, Mar-a-Lago, och med bland annat Arthur Roberts som sleeper Joe Biden. Vad finns det för... Du har ju en fascinerande teori, och vad finns det för belägg för detta? Än så länge så finns det egentligen bara de här executive orders som finns att se på Vita huset, alltså The White House, eller whitehouse.gov, och sökta på executive order nummer 13818. Och vad står det i dem? Där står det att Donald J. Trump utfärdar den här orden på grund av, jag ska läsa exakt om ni vill. Men alltså, säger du att det på en officiell amerikan, alltså på att Vita husets hemsida finns det dokument utlagda som säger att Donald Trump har gett order om att avrätta den där radda personen? Så enkelt är det inte. Därför att där finns själva ursprunget till detta som den skrevs 2017. Ja, men Gunnar, jag har hört det här med att det är en rad, precis de här personerna som du har nämnt, och även Oprah och Tom Hanks och en rad andra Hollywood-kändisar, och att de alla då enligt detta redan är avrättade sedan 5 år tillbaka, och att det här är skådespelare i deras roller, och att det är ödlor, och att det är, att det finns underjordiska arméer, att det har kommit väldigt mycket av den där typen av utsagor, men det är ju aldrig någon som har kunnat bevisa något sånt. Nej, jag förstår er fullständigt. Det är ju ett jätteproblem. Därför en militär hemlig operation är ju per se hemlig. Men hur länge ska den vara hemlig och vad ska den leda till? Du får jättegärna lägga ut en länk till det hela om du vill här i kommentarerna. Jag kommer att lägga ut den på min Facebook-sida detta och länka till det. Ja, du kan länka till det här som du pratar om under programmet. Vad mer om detta? Jo, vad har sagt när det ska ta slut? Det har varit lite flytande under tiden. Pascal Najade har trott att det skulle någon gång i januari så skulle det ta slut snart. Den som har lagt ut eller sammanställt alla dokument som så att säga försvarar och belägger Donald Trumps som president och rätten att göra detta finns på documents.in. Men du, jag måste fråga en sak, alltså om jag vore Donald Trump och hade gjort allt det där, alltså jag skulle ju inte varför drar han igång liksom 712 rättegångar mot sig själv om han nu är president och har all makten? Jo, det var så här att det började redan runt 2008. Amerikanska militären såg oroande på vissa lagförändringar som skedde.
vad jag syftar. Jag antar, det har inte skrivit, jag antar att det handlar om när man förändrar detta, vad som är en, så att säga, en global pandemi. Och eftersom så följde de det här och de bestämde sig att skriva till verket med motåtgärder. Och som jag tror så, det var anledningen till varför Trump kom att bli republikanernas presidentkandidat. Sedan så, det här är vad jag själv tror, så var aldrig tanken att Trump skulle vinna i valet, valet 2020. Utan att han skulle, så att säga, kliva av då. Och där bland annat, det är också min egen idé, eller tanke, att attacken på Kapitolium skulle säkerställa för kabalen att nu är Trump borta för gott. Det här går inte komma förbi. Men du Gunnar, alltså... Därför, får jag fortsätta bara? Nej, vänta lite. Alltså, vi står inför oerhörda problem i världen. Och Sverige står inför jättestora problem. Och då måste man vara konkret och påtaglig. Att, ja. Du måste ju själv känna att det blir lite underligt att du målar upp en situation där hela världen styrs av en gigantisk konspiration. Men varannan mening säger du, jag antar, jag tror, det kan det här, vara så. Det här utöver vad jag säger, så läser du upp, det är därför jag markerar det, att det här är vad jag tror är anledningen. Men jag ska försöka slutföra det, men jag blev avbruten. Därför att Joe Biden fick aldrig tillträda. Han avrättades och är begravd på Arlington kyrkogård enligt Najadi. Du kan inte hela tiden säga enligt Najadi. Ge mig bilder på gravplatsen. Allvarligt. Man kan inte sitta och säga sådana saker hela tiden. Jo, han är avrättad. Efter 3 månader. Men det finns ju många som tror att Elvis, Hitler... Om jag börjar med slutklämmen då. Alltså det finns ju många som tror att Palme lever också. Ni får tro vad ni vill, det är precis som jag hade sagt, ni får tro vad ni vill. Men idag, nu, publicerades en video på 2 timmar och 50 minuter som ska visa, jag har inte sett den själv, men som ska visa varför och hur brittiska kungahuset avrättats. Okej, så alla kändisar, är svenska kungen också avrättad eller? Nej, han tillhör inte det brittiska kungahuset. Nej, jag förstår. Men du menar på att det är väldigt många kända personer som är avrättade och att allihopa... Ja, enligt vad han säger. Och om du tänker så här... Men du kan lägga ut länk till den här videon, tack, om du vill också. Ja, det kommer jag göra. Det kommer jag göra. Ja, men jättebra. Jag vill bara förklara för er hur jag har kommit fram till det. Mm. Och Pascal Najadi har varit en känd bankman och jobbat både i New York, England. Jag har arbetat med och hjälpt ryska staten med bankproblem eller inom banken och där. Varför skulle han som är döende gå ut och påstå detta? Hur kan han fortsätta att leva när han hotar verbalt den schweiziska regeringen och tidvis vistas i Schweiz? Jag är lite förvånad över att de här krafterna som du pratar om, att de inte har avrättat Pascal Najadi också, som sitter och läcker allting. Det är jättekonstigt. Varför skulle Donald Trump acceptera att Najadi får publicera sånt? Men du, Gunnar, det är jätteintressant. Men vi måste gå vidare i programmet nu. Och du kan lägga upp länkarna till de videorna. Och så tackar vi helt enkelt för samtalet. Jag förstår att ni tror, men jag skulle inte heller gjort det. Men det här kommer ni få själva ta del av. Följ Najadis kanal på... Vi har tagit del av den här... Gunnar, får jag bara säga en sak? Ja. Vi har tagit del av den här typen av teorier i ganska många år nu. Och än så länge så finns det ju ingenting som visar att någon av de här personerna som påstås vara avrättade, att de faktiskt är det. Så att det är kanske därför som vi har lite svårt för att verkligen sådär till full och omfamna de här teorierna. För det här har ju pratats om i åratal hur avrättade de är. Och liksom, men vad menar du att ingen skulle ha läckt då hur det här har gått till? Jag har också funderat över det. Ja. Det borde ha läckt. Men å andra sidan,
har du snarare, som journalist har snarare runt halsen. När amerikanska militären kommer och säger publicerar någonting så kommer du avrätta. Ja, men alla är ju avrättade hela tiden. Så att, vem är som ja, säger att... alla är inte än avrättade. Men vem är som säger att de här militärerna... Det är de här så att säga, ja. Profilpersonerna är avrättade. Sen kommer det rulla på. Mm. Fruktansvärt, jag förstår det. Men vad är alternativet? Att World Economic Forum skulle få fortsätta. En del gånger är boten värre än soten. Ja, ja, med de orden så får vi tacka för samtalet, ja. Gunnar. Ha det gott. Varsågod. Tack så mycket. Hej. Hej. Ja, man blir orolig för sig själv. Alltså, att man... Jag skulle precis säga så. Är det säkert att det är du som är? Och vem, ja, vilka är det som sitter här i studion egentligen? Snart kommer jag bara kolla på gamla bilder av oss. Liksom. Nej, men, är inte ens hörsnibbar lite? Tycker jag ser att du har ett R där. Ja, vi ska inte raljera. Det finns många olika teorier. Men det finns också teorier om, alltså, det finns teorier om geografi, om jordens utseende, om... andra planeter, universum, frekvenser. Det finns många, många olika teorier. Och jag förstår ju att i en tid då sanningen dagtingas med så uppstår ju väldigt många spekulationer om både det ena och det andra. Och vad vet vi om någonting? Ja, det är klart det finns konspirationer. Vet vi någonting? Egentligen. Ja, då får vi säga hej och välkommen till nästa inringare. Vem har vi med oss? Det är Katarina och Boris. Det är Katarina, yeah. Och Boris, det stämmer. God morgon, Samuel av Ugglas nere i Höganäs. God morgon, vad trevligt. Katarina och Boris, nu kommer jag med en svår fråga. Det är så här, jag har en fråga om enfrågepartiet Svexit. Ja. Nu försöker valmyndigheten att krångla till det för enfrågepartiet. Och inte godkänna deras valsedlar och deras uppställning och deras tankar överhuvudtaget i Europavalet i juni. Okej. Okay. Och då så säger valmyndigheten nekar enfrågepartiet Svexit slutna valsedlar på grund av att ansökan gjordes med skannade dokument och inte original. Mm-hmm. Så det är deras kommentar till Ulf Ström då, som är ordförande för det här Svexit-historien. Och jag undrar, vad menas med slutna valsedlar när man ska anmäla ett parti som ska ställa upp i Europavalet? Törs ni svara på det? Jag törs nog inte svara. Nej, på det. Ja. Gör du det, Boris? Jag har inte hört uttrycket sluten valsedel förut. Så. Inte jag heller. Vi är inte bekanta med uttrycket. Nej, inte vi heller. Det är därför jag ringer och frågar. Och jag undrar om det är någon som kan ta upp det här vid något lämpligt tillfälle så att det blir klargjort. Vi får forska i frågan. Men ja. Förstod jag det rätt? Avvisandet beror på att man inte skickar in originalhandlingar utan skannade. Just precis. Helt rätt. Men vad betyder själva uttrycket slutna valsedlar? Vad kan det betyda? Men hur använder de det? Jag förstod inte det där riktigt. Nej, inte jag heller. Det är därför jag ringer och frågar. Men ska du inte ringa och fråga dem? För att vi jag ska göra det nu. Jag ska göra det också. Men jag tänkte bara... hela det här valsystemet som vi har i Sverige, det är ju helt kast. Alltså, ja. Det är fullständigt fördärvligt. Jag är 100% enig med dig där, Samuel. Det är verkligen uselt och det är otryggt. Det känns inte demokratiskt. Det känns inte rättssäkert och det är inte rättvist framför allt. Nej. Och framför allt det här med redovisningen av valresultatet, det har vi ju sett på gång nu lite överallt runt omkring, men det är inte rätt som det är nu. Nej, men ni har alltså ett parti som heter Svexit. Ja. Och som ni har då velat gå till EU-val på. Rätt. Ja. Och det godkänner inte valmyndigheten av någon anledning och det är det jag försöker reda ut. Okej. Men har tiden gått ut för att reda ut det? Ja, den gick ut den 29, ska jag säga, torsdag mars. Mm-hmm. Gick den ut.
Okej. Okay. Finns det möjlighet att överklaga då det här deras beslut? Nej, man kan inte överklaga valprövningsnämnden. Det är det som är det intressanta. Det kan. Man kan inte överklaga valprövningsnämndens beslut. Man skulle ju vara lite intresserad av att veta vilka det är som sitter där. Vad det är, ja, för det personer. Ja, det kan jag tala om för dig med detsamma. Okay. Där sitter Fredrik Lindahl från Sverigedemokraterna. Hans Ekström från Socialdemokraterna. Christer Hammarberg från Moderaterna. Sanne Lennström från Socialdemokraterna. Och Mikael Rubbestad från Sverigedemokraterna. Så finns det en kille till som heter Joakim Johansson. Men han har ingen partibeteckning. Okej. Okay. Det har vi då. Det var prövningsnämnden det. Det där är ju alltså i sig så det hör ut, nu sitter vi och klagar på valsystemet med all rätt, men det där är en av de sjuka sakerna att i en valprövningsnämnd så bör man ju rimligen inte ha politiskt tillsatta personer som Hans Ekström, en sån här grå eminens i socialdemokratin. Nej, det är för att där ska du ju sitta. Nu har jag inte så mycket till övers för svenska jurister heller, ja. men det vore ändå bättre. Alltså, det säger sig självt att sitta där som representant för ett parti. Jag vill ju inte se nya partier dyka upp. Jag kommer ju jävlas med dem. Naturligtvis, och särskilt om det är ett parti som så tydligt i sin politiska beskrivning har svexit som sitt enfråges... det är den enda frågan i princip är svexit. För ingen av de här som du radade upp är ju intresserad av svexit. Nej. Nej. Rätt. Mm. Men, mycket märklig ordning. Vi spinner vidare på det här i alla fall. Tack för att jag fick prata med dig. Ja, men tack Samuel. Lycka till och låt oss gärna veta hur det går. För att det är ju väldigt intressant. För det här är ju väldigt avslöjande för hur Sverige faktiskt, hur dysfunktionellt det är. Och ingen annan vågar än Sveb-TV. Nej. Ja, vi gör så gott vi kan och försöker låta... Ja, det är bra. Toppen. Ja. Tusen tack ska ni ha. Tusen tack Samuel. Ha det gott. Hej. Lycka till. Hej, hej. Hej. Innan vi går vidare vill vi påminna om att Sveb-TV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare. Notera att vårt swish-nummer är 123-535-8692. Ja, det var ju märkligt. Alltså, det är kul att lära sig nya saker. Slutna valsedlar. Ja. Ja, det var intressant. Ja, alltså, fortsätt att ringa ni på 08-122. De kan mycket väl hitta på uttrycket bara. De drar sig inte för sånt. Nej, så korrupt som allting är så är det så här skitsamma. Jo, 08-122-00036 ska ni fortsätta ringa på. Och vi har lite drygt 20 minuter kvar av programmet. Men efteråt ska vi diskutera en intressant företeelse och händelse. Så att stanna kvar efter programmet och ja, idag blir det lite special kan jag säga. Ja, vi avslöjar inte riktigt. Nej, vi suger på karamellen lite. Ja, nej men det är väldigt märkligt överhuvudtaget kan jag väl tycka att det här möjligheten att bilda nya partier är väldigt begränsad i Sverige och att de ska få komma fram. Ja. Så. Välkommen, vem har vi med oss? Ja, hej Kattis, hej Boris. Hej. Uffe här. Hej, hej Uffe. Hur mår du? Hej San. Måne bra. Ja, vi mår jättebra. Hur mår du? Och vad har du på hjärtat? Jo då, det är väl så. På väg att skoka jobba snart så. Ja, det låter bra. Vad ville du prata om då? Idag? Jo, det här nya journalistiken som är på gång med Christian Pedersen där bland annat. Christian Pettersson, ja. Mm. Ja, så heter han. Ja. Det här politiska vallraffande som har dragits igång genom hand då tycker jag. Ja. Det tycker jag är bra faktiskt. Jag håller med. Friheten är ju här att nu ska ju det vänstermedia tillsammans med varandra sitta och diskutera om det är rätt eller fel. Ja, det är väldigt och märkligt. Det är väl helt jävla konstigt va? Ja, och för att tittarna som inte hänger med ska förstå så handlar det om att Christian Pettersson som är en fristående journalist har under en längre tid haft samröre med vänsterextrema Bilan Osman som numera jobbar på Ibn Rushd och som är en vänstermuslim kan man säga och inte så sverigevänlig och då har Christian exponerat henne genom att ha haft en
vänskaps slash kanske romantisk relation med henne. Och det här är ju ett vallraffande som du säger, att man ger sig helt enkelt ut för att ha en viss avsikt, och så har man i själva verket en avsikt att exponera personen. Och då har även stora delar av högern gått ut och på något sätt tagit avstånd och tyckt att det här var väldigt lågt. Men så här har vänstern hållit på alltid och varit ohederlig. Ja, men och så. Om det är höger eller vänster journalister, då, om man säger så, så har de ju gått kanske samma journalisthögskola, så de har ju ett samklang ändå, va? Det här är ju något helt nytt. Jag tycker det är ett kulturkrig som pågår, och deras metoder har varit oerhört ohederliga i en mycket, mycket större skala än vad Christian någonsin har ens kommit i närheten av. Om jag minns rätt, så var det några år sedan det var en kvinna som varit uthängd utav, om det var SVT eller någonting. Hon överklagade, hon gick till domstolen med det där och fick rätt. Hon vart skuggintervjuad och sådana här grejer. Det var vaccinkrigarna som de kallades för, det programmet. Där blev SVT fällda för att de hängde ut den här kvinnan och fick henne att framstå i en oerhört dålig dager. Men vi ska inte heller glömma Niklas Orrenius som hängde ut Julia Caesar på Dagens Nyheter. Alltså Niklas Orrenius på Dagens Nyheter som hängde ut den före detta Dagens Nyheter-medarbetaren Julia Caesar på ett oerhört fult sätt och förföljde, trakasserade henne. Och vi har även andra program där man har infiltrerat då högerkvinnor och fått dem att framstå som nazister. Och, alltså, man har gjort så mycket av den här typen av journalistik. Gått in och låtsas vara någonting för att sen kunna då exponera. Och jag tycker verkligen inte att man har rätt att på något sätt fördöma Christian. Jag tycker att Christian har gjort helt rätt. Ja, det är bra att det börjar hända lite, för att politiskt sett så tycker jag inte det händer någonting. Nej. Det är inga generaldirektörer eller något där som sparkas. Utan det var ju en som fick gå, men han var ju något toppjobb inom EU här. Migrationsverkets ledare. Det har ju visselblåsts inifrån Miljöpartiet där man avslöjade Märta Stenevis oerhört dåliga ledarskap, vilket gjorde att hon själv avgick faktiskt som språkrör. Det var bra. Ja, ja. Men JK Marie Heidenborg får sitta kvar och stötta och ekonomiskt gängkriminella och våldtäktsmän. Så att där är det ju ingen. Tidigare regeringen har ju inte heller brutit upp tvångsfinansieringen av public service. Jag tycker att det borde ske mer. Ja, men hur ska det kunna hända någonting, funderar jag då. Jag har ju SD då som stödjer. Sen för några år sedan så sa ju SDs ledare Åkesson här att han börjar bli politiskt intresserad. Så han är i grunden moderat, sa han ju. Ja. Och det kanske hela det där styr är några stycken av dem. Sen vet jag inte, Mattias Karlsson då, som hade kontakter med Expo då. Gick in och varnade han för vissa folk som hade något inbjudningar hit och dit och skulle prata. Så det är en korruption utan dess like inom politiken, tycker jag i alla fall. Nej, men det är en enorm, det är två sammanväxta grupper idag i Sverige. Det är ju politikerna och journalisterna. Mm. Och de är helt beroende av varandra. Och journalister i gemen skriver inte något som politiker inte vill att de ska skriva. Och svenska journalister idag vet jättemycket. De sitter på väldigt många hemligheter om folks privatliv och märkliga delar. Höger- och vänsterpolitik ska vara lite skilda grejer. Men ena året så sitter ju Kristersson och ett gäng och åker ner till Davos. Och i nästa år och nästa regering, då sitter ju Magdalena och ett gäng och åker ner till Davos. Mm. Och så sen ska de föra politik i Sverige där de tar alla agender ifrån Davos. Jo, men det är ju Davos. Hur fan ska det funka? Ja, men det är ju World Economic Forum. De är ju Young Global Leaders. Kristersson är Young Global Leader och Magdalena Andersson, ja, Young och Young, men Global Leader i alla fall. Och ja, ingen av dem är ju särskilt Young. Kristersson har ju fyllt 60. Men de är i alla fall med i det här liksom elitklustret. Och de samarbetar med Big Pharma, med läkemedelsbolagen, med WHO, med World Economic Forum, med de här stora fonderna, Wallenberg, alltihopa. Och det här är ju liksom
ett enormt, vad ska man säga, konglomerat eller liksom en maktkoncentration där gemene man inte har en chans. Och där journalisterna agerar som bevakare och vaktar det här systemet, ser till att det fungerar och ja, drevar mot dem som ifrågasätter det och tystar obekväma röster som våra till exempel. Men vi har ju då webb-tv, men vi är ju inte så pass förhållandevis små jämfört med de här stora medieplattformarna som fortfarande åtnjuter förtroende hos folket. Så att, ja. Sen har du det här NATO-DCA-avtalet exempelvis, som Turkiet och Ungern bromsade NATO-inträdet. Mm. Där tror jag Amerika var låg bakom att det inte skulle gå så fort. För de ville skriva klart det här avtalet med Sverige först. Och det var ju det var precis vad som hände, va? Först var det avtalet klart, sen gick vi med i NATO. Ja, där ser du just medierna, där var det inga diskussioner om det här innan. Och sen efteråt, när det redan var klart, då plötsligt kom det så där efteråt. Då kom det liksom efter tanken, men då är det ju liksom redan för sent. Och det, ja, men då var det var ju USA som bromsade vårt inträde i NATO, kan jag tycka. Det var en konspiration jag har själv där liksom. De sa åt Turkiet och Ungern att vänta med det här nu ett tag, så får vi skriva avtalet med Sverige först då. Bland annat. Det behöver man i sig inte gräva ner sig om det var så. Det viktiga är ju att Sverige skulle aldrig gått med i NATO och definitivt inte skrivit under DCA-avtalet. Mm. Och när det är medias roll där, det gjorde så väl, är det ju... Det gjorde väl Reinfeldt klart redan 2010. Då låg man ju ner hela försvaret, så att skulle det hända någonting, lite konflikter någonstans i närheten, alltså processen, då var ju det här väntat att det skulle ske liksom. Processen påbörjades under Göran Perssons tid. Ja, även då, ja, precis. Och så att där har ju alla partier varit ensa om att man ska kastrera den svenska krigsmakten, så att det inte finns något alternativ till att gå in i NATO. Mm. Nej, men man trodde ju liksom... Vänstern var emot det, för de avvaktar ju lite med det här med att skicka iväg vapen för två år sedan till. Vänstern till, sitter i kapitalets knä nu för tiden och i globalisternas knä, så att de, vänstern är väl liksom, de är inte att räkna med. De var ju först ut nu och ville att vi skulle skicka ännu mer vapen. Ja visst. Ja, nej, men det är tråkigt. Det är precis som du säger, finns mycket att vara kritisk mot. Men vi får tacka, vi ska hylla, vidare. Vi får hylla Christer där, Pettersson. Vi får hylla honom. Ja, du, vi ska ta ett samtal till här innan vårt programtid är slut. Så stort tack för att du ringde. Tack ska ni ha själv. Ja. Tack, hej då. Hej. Ja, nu börjar... Tiden går fort när man har roligt. Ja, väldigt. Ja. Klockan tickar. Ni är så kloka, ni som ringer in. Så att vi har lite mindre än en kvart kvar av programmet. Så att vi ser att det är några som står på vänt här och vill säga sitt hjärtas mening idag. Så att välkomna in med era synpunkter. Ja, som på beställning. Välkommen hit till Rings webb-tv. Vem har vi med oss? Ja, den här Micke från Trosa. Hej Micke från Trosa. Hur är läget? Jo, jag brukar säga det är bättre än vad jag förtjänar. Gött. Det låter bra. Ja, hur som har det. Så, först vill jag bara säga avslutningsvis att från förra gången jag ringde in så kanske jag lät negativ, men det bottnar i lite grann i det ni har pratat om nu, om hur hela världen ligger på och hur Sverige följer efter i till exempel det här vansinnet med alltså i globaliseringens system och korridorer liksom, och hur vi inte har någon ledare som står upp för nationen Sverige och som medborgare. Mm. Så jag menar, om man ser en båt framför sig som man kan kalla moders och hela vad som helst, men som är 100 meter lång, så har vi ju rever hela långa vägen liksom. Så långt Sverige är så har man varit inom och liksom river sönder på alla områden. Så vi är ju ett sjunkande släpp och
skett, menar jag. Och vi måste alltså göra drastiska motåtgärder, för vi har inte media med oss, vi har inte EU med oss, vi har inte de här styrande i världen med oss idag. Ja, östsidan på sitt sätt, men de har ju sin agenda. Så jag menar, vi måste vidta kraftiga åtgärder. Varför jag bara ringer in det, för jag tycker att vi skulle göra insamlingar, kunna göra ett konto där vi företagare kan vara med och sponsra någonting som vi kan ta upp i bokföringen, alltså som är relevant och som är accepterat för företag. Jag menar reklamer och sånt. Så vi kan vara med och supporta det. Vi kan få ut annonser på X och var det nu går in och gå och få in annonser om till exempel demonstrationen på lördag och så vidare. Ja, det var det jag tänkte bara. Mm. Det är jättebra, men det är bara att köra igång. Jo, men jag kan inte gå in som företagare och annonsera för en demonstration och på lördag och få den avdragsgill. Jo, långsiktigt skulle jag kunna få det, för det är förutsättning att vi får en förändring för att företag ska överleva i framtiden. Men jag tänkte att man till exempel SvebTV kan ha en sida där vi företag kan vara med och vi kan sätta ut reklam liksom, och den ska inte störa SvebTVs andra aktiviteter. Men alltså, i och med det så kanaliserar vi pengarna till media och för annonser liksom. Nej, men det är jättebra tankegång. Det finns mycket man skulle kunna göra för att, så att säga, bygga en slags annonsbyrå som hanterar företag som vill köpa reklamplats eller på olika sätt sponsra event eller tv-program som det här och så vidare. Det vore trevligt att ha en skylt där. Det är sponsrat av Micke i Trosa. Ja, väldigt bra. Jag håller med. Men bra tankar, Micke. Absolut. Och det behövs ju mera folk som också steppar upp och vågar liksom visa var de, vilken sida de står på, kan jag tycka. Ja, det kostar ju på naturligtvis. Men inom min bransch, om man säger entreprenad och sådana saker, så där är det sånt vrede, men jag brukar säga det räcker inte liksom idag att sitta med den där knutna näven framför skärmen och liksom bara bli arg och säga fula, skriva fula ord, utan nu behöver vi liksom, som du säger Katrine, stöppa upp och stå upp för vår framtid, för landets framtid, och då måste vi bekänna färg, för snart så spricker den här bubblan och då vill alla vara med på det tåget, och då är det viktigt att det finns överhuvudtaget tåg. Så jag tror att skulle vi göra det möjligt med sponsring, så skulle det vara många som ville vara med. Mm. Ja, och det är jättebra också. Det är ju vi fria medier behöver ju sponsring. Men jag brukar säga att man måste, alltså ju fler vi blir som vågar öppet säga vad vi tror på. För det finns ju fortfarande människor som inte vågar säga att de tittar på SvebTV. Och det är därför det är väldigt bra med demonstrationen på lördag nu som sker i Stockholm i Tessinparken klockan 16 där vi demonstrerar mot public service och förljugna medier som faktiskt har blod på sina händer. Och det kommer även vara Göteborg, Malmö och Helsingborg samtidigt. Så att det är en landsomspännande demonstration där människor har fått nog. Och vi behöver samlas i verkligheten och visa vårt missnöje tydligt. Så att det är jättebra. Ja, det är inte bara som är viktigt, tror jag. Ja. Därför att om man också känner kraften, därför att många människor är ju rädda också, för att medierna har ju gått väldigt hårt åt individer och enskilda personer, och då blir man ju orolig och känner sig, det är ju trakasserier som medierna ägnat sig åt, men om man är många och en massa så får man ju råg i ryggen, och det tycker jag är väldigt bra. Ja, men precis. Och sen, alltså jag menar, det blir ju mer, jag bara kör 15 mil typ för en sånt evenemang och offra några timmar. Men vi säger, vi skulle kunna få med landet, för folk i Sverige, de har, vi kan kalla oss själva för blötryggar mestadels. För vi liksom, så fort jag har jobbat inom olika inrättningar och sånt där, och då man kommer inför just gällande
situationer, då står man där själv ofta om man har någon avvikande mening. Då vacklar de flesta undan. Det är liksom, det saknas ryggrad. Men jag tror att därför så behöver vi synas, vi behöver komma ut och vi blir liksom som vi var på det där covid-marschen runt 15 000. Och ändå tar de inte upp oss i media, menar jag nästan. Så att vi behöver verkligen nå ut. Och då, vi måste ju ändå betala till media och PK-media på skattsedeln. Så varför inte utnyttja skiten till någonting för vår del? Då vi ändå måste betala liksom. Det är ju, ni fattar hur jag tänker. Ja. Absolut. Nej, men jag hoppas att så många som möjligt sluter upp. För det är faktiskt för vårt land som vi gör det här. Det är för Sveriges framtid. Så att, bra tankar, Micke. Jag menar, får jag bara säga, då kan vi också anställa som betala normala löner till er som är, har någon utbildning. En annan har ju ingen utbildning, eller, men jag ringer ändå, jag har mina åsikter. Men jag menar, då kan man som Christian, som alla andra som är ute, och till och med är det många från mainstream som kan gå över då och börja jobba för oss. Ja, vi vill inte ha dem. Jo, men avfällingarna därifrån menar jag som har, nej, men det här. Nej, vi litar inte på dem och de kommer ha lång rehabilitering. Vi kommer inte ta emot dem med öppna armar. Det kommer vi inte göra. De kommer komma krypande. Lita på det. Ni får delita det sista i så fall det jag sa. Jag bara säger att vi måste tänka lika som de tänker. De som förråder landet, alltså. Vi måste tänka åt helt andra håll och bygga upp oss, vår liksom företag och ja, men vårt engagemang mera seriöst och större. Ja, det var bara det jag tänkte faktiskt säga. Jättebra, vi Micke. Vi syns på lördag kanske då. Det gör vi. Ha det gott nu. Tack för att du ringde. Hej. Ja, nej, men det behövs ju som sagt, det behövs mycket mer finansiering och det behövs mycket krafter och det... Tänk vad mycket pengar som slösas bort på en massa sjuka... alltså, slöseriet är så enormt. Alltså. Ja, tänk på vad vi skulle kunna göra med statsmedias 7 miljarder. Ja, tänk om vi hade haft stats-tvs pengar. Ja, med de små resurserna vi har så kämpar vi. Och även på varsitt håll här, men även på andra håll. Ja, nu ska vi se här. Ja, nu får du ta emot sista. Välkommen, och med oss har vi... Nej, med er har ni Dick Jonefelt här. Hej Dick. Välkommen. Hej. Sista samtalet, så du har kort tid på dig, så fatta dig kort. Ja, jag såg det. Jo, jag ville slå ett slag för manifestationen nu till helgen då. Jag hörde att den föregående talaren hade samma inriktning som jag. Ja. Och att vi så många som möjligt försöker sluta upp i de olika städerna. Stockholm, Göteborg, Malmö och Helsingborg. Precis. Så att det var liksom det som jag funderade på. Sen såg jag ett inslag på Facebook. Det var en kvinna som hade skrivit på sin deklaration övriga upplysningar om att hon vill vägra att betala in den där skattsedeln eller den där skatten till SVT på grund av att de bryter mot lagen och bryter mot... ja, de får ju såna här... Under kan man väl kalla det. Ifrån granskningsnämnder och annat. Den ena gången efter den andra, på grund av att de inte är sakliga och inte håller sig till sanning och förvränger och så vidare och så vidare. Och det kan man skriva på sin deklaration i övriga upplysningar och på det viset markera att man faktiskt inte är nöjd med dit som pengarna kommer. Precis som han sa, vad fan får jag för pengarna? Precis, Leif Östling. Leif Östling. Men du Dick, var arrangerar du? Är du med drivande i någon stad? Eller vilken stad tänker du demonstrera? Ja, Göteborg. I Göteborg. Känner du att ni kommer bli många? Jag tycker att vi har fått väldigt mycket uppmärksamhet. Både från Sweb TV, från er, var det Lennart Mattikainen och med flera. Så att jag tror väl att, och hoppas väl att det ska komma... En större uppslutning än vad det kom sist gång. För att sist gång var vi runt, var väl kanske 30 personer. Det var ju våran lilla grupp som han sa när jag ringde in till
SVT då i Göteborg. Jag pratade ju med honom då samma dag och då kände han till att du skulle komma. Men jag sa, du slänger du väl med dig kameran och kommer ner och intervjua oss? Nej, sa han. Det kommer jag inte att göra. Ja, vi får hoppas... de kunde åka till Greta och intervjua henne när hon satt utanför riksdagen i sitt lilla gäng. Det kunde man göra, men... Dick, jag måste avbryta dig. Vår programtid är slut. Vi hoppas att det blir många som kommer och tackar för samtalet. Lycka till nu. Hej. Ja, tack. Hej. Och även ni andra, tack för att ni var med oss och ha det så gott, så ses vi. Hej då. Hej då. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.